Längst upp i norr, på den nordliga delen av det norra halvklotet, bor en relativt liten grupp människor. På stora ytor förbundna med ett ännu större hav. Så kan man beskriva Nordens fem länder, Sverige, Danmark, Norge, Finland och Island och de självstyrande Grönland, Färöarna och Åland. Men för att bilden ska bli komplett så måste man lägga till att här bor det 26 miljoner människor som har skapat en ekonomi som pendlar kring de 10 främsta i världen. Här lever vi under långa, kalla och mörka vintrar, ibland upplysta av ett norrsken, men också under somrar i midnattssolens ljus. Ett ljus som skänker rikedom åt åkrar och skogar och som lockar ut oss i en ömsom vild natur, ömsom vänlig. I all tid har det lärt oss att vårda naturens resurser och i modern tid att satsa stort på att hitta innovativa lösningar för en hållbar utveckling. We cannot choose between either the environment or economic development. We have to find ways to reconcile the two. Nordens länder har levt i fred med varandra i över 200 år. Det är unikt. Tidigt gick starka och engagerade individer i våra länder samman i folkliga och sociala rörelser och skapade det vi nu kallar den nordiska modellen. Ett välfärdssamhälle med rättvis fördelning. Efter andra världskriget påbörjades ett nordiskt samarbete som redan då gav oss passfrihet och början till en gemensam arbetsmarknad med likartade sociala rättigheter. Det innebär nu att den som föds i eller kommer till något nordiskt land kan studera, jobba och göra karriär i alla länderna, oavsett om du är man eller kvinna. Jämställdheten ger alla möjlighet att bidra till utvecklingen. Innovationskraften är stark i Norden, oftast i toppen av internationella utvärderingar. Och den som känner till oss förvånas inte över att vi satsar våra innovativa och kreativa krafter på det som är hållbart. There is a need to find a more sustainable solution for electric energy storage, and we believe that in our project that we have created the fundament for a sustainable energy storage based on renewable materials. Vacker natur, god ekonomi, jämställdhet och innovationer till trots. Kanske är det ändå litteraturen och filmen, det vi kallar Nordic Noir. Och maten och modet och designen som gör Norden allra mest känt. Och det nordiska samarbetet stödjer det, bland annat genom att varje år dela ut priser till de främsta företrädarna för det kreativa Norden. Och vinnaren är Kim Leina. Det är så vi jobbar. Med att stödja det vi har gemensamt och med att hitta pragmatiska och gemensamma lösningar. Ministrar och parlamentariker möts regelbundet och vid den årliga sessionen fattas det beslut som bidrar till en utveckling av den nordiska modellen. Кроме того, нас интересует, как в Скандинавии решают вопросы общественной интеграции, не обязательно этнической, может быть, какие-то другие социальные группы. Как вы их включаете? Как решаете проблему иммиграции приезжих? Как они со своими культурными особенностями уживаются в шведском обществе? Какие вы видите в этом проблемы и как собираетесь их решать? Forskare säger att det mest speciella med Norden är öppenheten och tilliten såväl människor emellan som mellan den vanliga människan och makten. Ingen gång bevisas det bättre än under sommarens politiska möten som hålls i alla våra länder. Då möts företrädare för den högsta politiska makten och människor i alla åldrar. De talar med varandra, diskuterar, skrattar och upplever meningen med all strävan för en god och hållbar framtid. Våra länder må vara små, men vi tror att vi blir starkare av att samarbeta med varandra och med andra.
Det är vår vision och vårt nordiska perspektiv.